Fan, håller på den. Thank you.
Oh, ich fahr. Hur bra grepp som helst på det här. Ställ dig åt sidan ifall någon kommer. Vart är Benny då? Hur fan? Helt slut nu. Fura, har han redan åkt vidare eller? Eller har han åkt fel som han gjorde förra gången? Åh, ta mig fan, äntligen! Typ 10 minuter. Jag satt inte fast i ett jävla kök. Alltså? Ja, sen var jag tvungen att vila när det hade kommit loss. Ja, men du vet att banan är så här hela vägen runt om. Hur lång är det då? Va? Hur lång är det? Jag vet jag inte. Vart är vatten till fel? Ja, det är det på vissa ställen. Åk du före för att jag kommer åka snabbare än dig. Du måste hålla mer fart! Jag går för sakta när du kör. Därför så blir det så jävla vingligt. Du kör för sakta, därför går det vingligt. Sluta fega på gasen, det är bara gasa rakt över stenarna och rötter. Jag har inte heller överdrivet bra kondition heller, men... träningsverk får du ha någon annan dag.
Du får fortsätta själv. Och banan är ganska lång, är den? Ja, det kommer väl ta 2 timmar för dig. Ja, men jag drar då. Det är bara följa pilarna så kommer du till slut. Du vill bara ringa om det är någonting. Ja, men vi ses sen då. Gud.
han fastnade ju i jävla kärr och fick jag stå och vänta på han i typ 10 minuter innan jag åt igen. Så man var ju tvungen att vila hela tiden. Så han sa ju, kör vidare bara. Kan säga, fan vad det här bakdäcket greppar alltså. Det gör mitt på mina höger. I lera och allting alltså. Första gången jag gasade på leran var det så här kock. Alltså, men hade du bytt bakdäck eller? Ja. Till vad då för något? Det ser ut som ditt. Det är bakom fram. Jag kör ju Battlecross 6, 20 bak. Ja, men det är som. Men det är så Jonas så. Nej, han har... Ja, det var ingen fest. Det var bättre än det andra. Mitt andra, mjuka. Mycket bättre grepp. Jag kan säga det här, fy fan vad det var det plöjde på i lera och allting, det bara tog sig förbi allt alltså. Undrar hur fan Benny ska ta sig upp här. Kör då! Samma är fan på tiden. Vad fan håller din hoj stå då? Andra sidan? Ja. Ja, vi har stått och väntat på dig 20 minuter här. Ja, men du, det kommer ta dig 2 timmar att ta dig runt. Och Benny, om du inte vill upp för backen här, väg, alltså banan går där, att det är bara att ge genöver gräset här, så slipper du åka upp för backen här. Nej, du måste ha fart. Ja, banan fortsätter, när man åker upp här så fortsätter den till vänster runt om, så åker man efter spåret här, så går det typ, det är väl grus och blandat här. Det får man väl inte göra,
Ja, men där borta får du inte göra det. Det är ju typ så här skogsstigar och... Det är bara backa och ta sats och så håller du. Man går ju där då. Ja, banan fortsätter ju där ju. Den åker upp och sen går den runt här. Efter spåret. Och här måste du ha fart för att kunna ta det upp. Du Benny, flytta på dig så jag kan få med på bild när han ramlar i backen. Han måste flytta på sig först. Jag måste få med på bild när du... Jag måste få med på film när du failar i backen. Du måste ha lite roligt material ju. Ja, det kommer gå åt helvete det här. Det är bara hålla till vänster i backen, då går det bra. Ja, kör då. Nu är det lugnt. Ja, men han står ju och han har ju fastnat där. Det är bara att köra. Jag kommer ju fastna här. Och det blir roligt. Jag kommer ju fastna i din helvete. Ja. Sen i med tvåan fort som fan sen när du får lite rull. Ja, köpa ett då. Nu kommer den här. Stannar och väntar också kanske. Kör då. Det lyser på bara för det. Jag vet. Jag ska åka strax också. Du får igen. Men nu är det inte att prova. Det är bara att ta sats och sen tar du kurvan och bara vrålar. Det är mer skit i däckarna, det är ju bra. Nästan. Träning. Ja, det är det. Om jävla backen, den... Får du inte filma Benny när han åker upp? Ja, men han ska ju stå och vila i 30 minuter efter varenda 100 meter ju. Han får ju stå och vänta på hur länge som helst ju. Han håller lite mer farten än en annan.
ett bra sätt att hålla däcken rena. Ja, precis. Åka lite fortare bara. Ja. Oj. Ja, nu börjar isbanan här. Nu så kameran. Han kom halvvägs upp i alla fall. Ja, nu sitter han i alla fall handtaget fast i alla fall. Som förra gången, det är bara alltså det satt ju liksom bara fast på liksom typ en centimeter här borta, alltså här vid dödan. Resten, det är bara. Ja, det är bra. Ja. Nu har väl inte fäst. Får de kanske hjälpa han över? Nej, men han är på väg, han går ju. Jag får ju bara motorstopp ju. Oj. Det här var bra fart var det. Det var ju en till tidigare som drog på som fan gjorde han. Starta hojen och led den med kopplingen. Fan, Benny ramlade precis på väg ner. Det är livsfarligt ifall någon kommer.
Skynda dig Benny så ingen kommer och kör på dig. Fy fan vilket jävla... Fan, Benny han genar ju och fuskar! Jag kan säga vilket jävla grepp det är i de här nya däcken alltså! Fy fan, ja, det är bara skotta på som fan alltså! Thank you.
Var det här du åkte fel förut eller? Kommer han över? Du, ta sats och åker rakt på över där istället. Är det? Andas då. Benny! Gasa ordentligt! Nej för fan! Bra på här! Det är samma också för. Ja men det är samma här också när det är liksom lera. Det är mycket skit jag samlar i däcket. Ja. Det är ju för fan lika mycket mitt också. Nej. Den här hojen vägar alltså 30 kilo mer än hans jävla 250 som jag hörde. Vems? Gubben, 250. Alltså? Borta backen, vägde ju ingenting. Ja. Nej. Och den här, det är ju som en tvåtakt. Ja, det blir kul att komma ner för det här utan bakbroms. Det blir kul att ta sig ner här utan broms. Jag vet inte, den bara tar inte. Ja men det är för att det är ju lera och skit och det är ju... Nej, man... Han tog inte från första början. Du, håll i min hoj nu. Nu måste jag filma Benny när han kommer. Håll i bara.
Det kommer folk här nu. Fan. Ta sats, ta sats. Gasa! Gasa, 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 gasa! Fortsätt, fortsätt. Bra! Det är bra hördu. Du måste ha gas. Ja, vi åker på en gång. Jag var ju tvungen att filma när Benno kom upp för backen där borta. Gick det bra eller? Han tog på första försöket den här första backen. Ja, ja. Jag stod och filmade och så skrek åt han, gasa, gasa, gasa. Och då vred han ju på med gas och då kom han upp i alla fall. Så nu kommer han till mig. Var är Jonas då? Benny, du ser hur mycket bättre det går när du håller, när du gasar ordentligt. När man har fart så kommer man upp för backar. Stäng av. Stäng av så man hör vad man säger. Så är du lat eller? Är du lat eller? Precis. Ja, det sitter kvar. Du lär ju sätta dit en till för det ser ut som att hela fjädern typ vrider sig. Man får ju ha en på varje sida. Ja, och nu typ blir ju fjädern sned i, ser man ju. Det vore fint sen om man går av, vet du, bara... Det är fint i vaden eller något. Fan, det är lite lärigt. Jag tycker det är hela två. Ja, fan, det är inte det hela. Han kommer väl. Du Benny, det att alltså framdämparna är ju liksom typ helt i botten när du åker, alltså det måste ju ha något kanske hålla om det finns någon olja i. Ja. Eller fylla på olja. Ja, men jag läste det första man ska göra. Det är att köpa en ordentlig hoj i alla fall. Ja, men då sa fyll på 1 centimeter till i nivå och testa. Hur kommer han?
Det var här du åkte fel ditåt. Jag ska nog ta och passa på att byta batteri i GoPro, för nu har vi liksom kört i säkert vart här ute en timme nu och det är nog... Ja, då kör vi då! Kör du? Gena här över då. Nu är det inte långt kvar av banan. Det är några hundra meter kanske. Vad fan? Åh, får man i friläge.